Det började som en trevlig utekväll, men slutade i tragedi. Tvåbarnsmamman i Uddevalla hade varit på middag med sina vänner men bröt upp tidigt för att hinna sova några timmar innan hon skulle uppvaktas av familjen på sin födelsedag. Men när hon promenerade hem kom plötsligt en bil farandes i hög hastighet, och vinglade upp på gångbanan. Under en hundra meter lång vansinnesfärd blev tvåbarnsmamman påkörd och avled senare på sjukhus. Under onsdagen dömdes en man till två 2,5 års fängelse för grov vårdslöshet i trafik, grovt rattfylleri och grovt vållande till annans död. Provtagningarna visade att han hade 1,96 promille alkohol i blodet. vid kraschen. Den dömde mannen säger i förhör att han inte minns något av händelsen.